När vi går vidare här till besparingar, så sänkt drivmedelsskatt är ju också en mycket viktig satsning där vi har utrymme för att sänka bensin- och dieselskatten med en krona per liter. Och den här regeringen har ju successivt höjt den skatten under den här gångna mandatperioden, trots att man lovade att det inte skulle bli några höjningar av bensin- och dieselskatten. Så det är ju en jätteviktig reform som kostar 6-7 miljarder, men som är absolut nödvändig för att människor ska kunna bo kvar på landsbygden. Man straffbeskattar ju i praktiken människor som bor på landsbygden och de förfördelas.